Ni får ha en snack. Vad fan var det där för Pinkie Pie. Ja, men hur enkelt är det att lägga under då? Shit, vad drygt. Vi har ju sidan av skärmen. Ja, men vi har ju inget. Ja. Och vi gör en dirt reeling. Du får lägga ut. Ja, du får göra det. Ja, det var vad fint, Marcus, vänta. Ja, jag bara kletar upp lite dörr liksom. Någon som har kod. Exklistrar. Precis. Säkraste materialet att hålla tag i. Stamp site design, don't touch. Ja, lera så här man kunde lägga. Dirt reeling. Nej, men sån här, vad heter det? Sand. Kvicksand. Vad heter det? Ouch! Solsand. Solsand heter det, sa jag. Själsand. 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 Åh, jag har ett enda missat. Skoar. Man bara ser hur det liksom glänser av glädje de här. Och du ser lite halvglad ut. Men det är bara för att hälften av mig är glad och hälften. Ja, happy Gandalf. Du lider den där typ sjukdomen som är typ halva ansiktet för långt. Det är ingen retas över heller. Nej, det är ju så att din avatar liksom representerar en muskelsjukdom. Det är böjd ut när han såhär, protektar och ser man såhär, kolla. Gud vad sick. Ja. Där, så. Jag vill också ha svärd. Pacifist, ja visst. Ja, där går det ensam och bygga. Ja. Jag spelar ju in, jag måste ju vara produktiv. Nej. Ändå som gör nytta. Nej. Men dra till PvP, där blir ni nog jätteväl tagna. Ja, hur kommer man dit? Warp PvP. Eller slash warp. PvP. Slash warp. Mellanslag PvP. 5 sekunder. Don't move. Ni kanske får stryk om det är några. Ja, nu lämnar alla det här skeppet. Ja, Nej, men nu växer upp ett jäkla trä här på dörren. Planted by Stamside. Det ska sitta kvar som ett minne. Ja, det är så här plus griefing. Inte mig. Det går inte att slå någon ju. Ja, men det är den där designen vi kör. In med dig, Gerr.